Hej! Alina Witwiska här, konstnär på Galleri Creare, Creare Skapande Centrum. Här har du en tavla i akryl som jag för närvarande målar. På utställningen kommer du se olika tekniker. Så här är en liten tavla som du kan se. Den var målad till utställningen på Smögen. Där akrylen är målade laserande. Det är ett gammalt sätt att måla. Oftast målar man så att säga alla prima, det betyder täckande. Men jag använder många lager på just den här målningen. Och då har du omgivningen som byggs på ett speciellt sätt. Stämningen är, den är liten tavla, väldigt liten. Men jag ville visa dig en möjlighet och bjuda dig att se också lite större tavlor när du kommer till utställningen. Och det här akrylen målade jag rätt länge sedan när jag blev, efter 17 års målande av olja blandat med terpentin, blev förgiftad så kroppen klarar inte av det längre. Men det är häftigt. Akrylen än så länge doftar ingenting och den är inte giftig. Vi får se om kanske nästa århundrade. Gamla målare blev oftast förgiftade med de här lösningsmedlen i olja. Och jag som professionell konstnär blev det också just väldigt utsatt i kroppen. Men akrylen torkar väldigt snabbt. Olja torkar lite längre så man målar med en annan rytmtavlor. Den här lilla tavlan, det är typiskt min stil. Så välkommen till utställningen på Plantagegatan 11, 28 oktober år 2022. Om du tittar på den här filmen senare. Det är öppet mellan klockan 17 och 22. Vi ses! Ha det så gott! Hej då!